Är isflaken flytandes? Kommer det att krocka med bryggan här? Det är den stora frågan. Det närmar sig, det närmar sig. Det är jättenära. Nu är det bara några meter. Kommer den gå utanför bryggan eller kommer den att krocka? Den frusna badstegen har vi där. Det är spännande, spännande, spännande. Och där är den nästan framme. Och klonk! Ja, den träffade och snurrade lite grann. Ja, det var spännande.